Det här känns som ett recept. Ja, det är pengar. Det är pengar, det är pengar. Det är inte pengar, det är ett recept. Jesus, det här är som julafton. Urtida kläder, du får... Hej allihopa och välkomna ska ni vara tillbaka till Hobbelitos lilla äventyr här på kanalen Mustastic med mig, Pattan. Det är otroligt länge sedan som senaste hobbavsnittet släpptes. Men jag tänkte, nu är det dags att fortsätta med det här fantastiska äventyret. För att det är så bra! Vi ska hoppa direkt in i hetgröten, direkt in i actionet. Jag sprang runt lite grann och rekade, för jag kommer inte ihåg egentligen vad jag gjorde förra gången, eller vad jag ska göra. Det enda jag vet att jag har på kartan, jag har den här punkten. Som var här, den som blir pulserad, eller fyrkanten där. Vi har en där, vi ska försöka hitta någonting där. Och sen så har vi två här uppe. Vi ska bara göra någonting. Jag vet inte exakt. Men, när jag var på min lilla idévandrarväg, så hittade jag någonting. Ta-ta-ta-ta! En liten rackare. Jag hittade lite rackare här. Hej på det, hej på det, gubbe. Han är galen. Och han har ju en sån här grej på ryggen som jag måste plocka bort. Boop! Ja du, då ska vi göra det. Vi drar bort den där. Har du något mer? Har du något mer bus? Ska vi göra dem illa? Nej, det ska vi inte. Boop! Oh, det var nära ögat. Ah, jag bara. Boop! Oh. Herregud. Nej. Ja! Vi kan göra så här. Jag märkte en till grej som verkar otroligt användbar. Det är att jag kan hoppa och använda min sån här grej för att stunna honom! Inte att göra han seg och trög. Trög i kolan. Och där kom all sylt! Ja! Men titta här, vad många ni kom. Vad trevligt. Hej och välkomna, kompisar. Nej, försvinn inte nu då. Okej. Okay. Det ser ut som att jag ska upp här. Där kan jag inte gå. Du måste gå den här vägen. Du måste gå vänster. Vänster, vänster, vänster. Inte där. Finns det någonting här nere? Kan man se någonting? Det är lite synd att man inte kan ändra kameran. Ja, vi fortsätter vidare. Vänta här då. Kan jag gå hit? Ah, titta här! Titta här! Här har vi någonting. Är det pengar eller ett recept? Ah, det var pengar! Det var pengar. Ja, ja. Så kan det vara, så kan det vara. Jag tänker inte säga nej till pengar, inte. Här kan vi hoppa. Och här, du, det här är ett långhopp. Ett långhopp, hej! Det var lugnt. Det var ju hur lugnt som helst. Men du, vad hittar vi här då? Åh, titta, ett recept. Nu kommer receptet. Nu kommer det, jag lovar. Nej, det var pengar! Okej, jag säger fortfarande inte nej till pengar. Finns det något mer kul här? Nej, det fanns inte något mer kul. Då är det så här att nu har vi varit på den där plattan. Då ska vi ner. För jag kom ihåg att typ det sista som jag gjorde, eller bland det sista jag gjorde i förra avsnittet, det var ju att ta bort det här onda, det smutsiga, det fula. Så att jag fick tag i fjärilen som här. Här var det en stor blob. En stor blobbis. Och då försvann ju allt det här lila, det hemska. De här törnerna och armarna. Men du här. Vad var det här? Ja, det har säkert varit. Här fanns det ingenting. Ja, men då hoppar vi neråt. Då hoppar vi neråt. Eller går, vi springer. Hoppar, springer, går. Det är så svårt att veta vad man ska göra. Här kunde jag inte gå tidigare. Här har vi något nytt. Haha! Att jag hör dig, gubbe. Jag är lite för snabb för dig. Ska vi stunna dig? Jag tror du stunnar dig. Det var där ögat, aj, aj! Det var där ögat. Okej, okay, jag tror vi stunnar dig. Det känns som en sån grej. Yes! Nej, du har en sån där. Va? Haja! Okej, okay, då får vi göra om det där. Hoppa, stunna. Kast väck! Ja, det är ingen match mot mig. Det är ingen match mot Hobbelito. Hobbelitos äventyr. Det är det här äventyret. All right. Men det här är en grej. Den här kan vi ta ut. Nej, men titta!
Vi har en till kompis. Hej på dig, gubbe. Ska vi... Ja, vi måste ta bort din pansar också. Det är lugnt, det fixar vi. Haja, haja. Det där kunde gjort ont. Ja, lite diskodans för mig, tack så mycket. Eller kanske ballett. Svandansen. Ja, men vi säger att det är svandansen. Är det någon fler fuling här? Har vi någon fler fuling? Fula fiskar. Jaha, dit in ska den där lådan. Fula fiskar här. Nej, då har vi ingenting. Finns det någonting här borta då? Nej, inte det heller. Då tar vi lådan. Jag väljer... Det låter som att det är någon gubbe här någonstans. Här kan man vara. Vad har vi här? Vad har vi? Jaha, det är en sån där vi ska köra ringdans. Snurra runt. Snurra runt en stund och känn dig snurrig. men det lät som att det var någon snubbe som levde... Där nere! Där har vi saker. Vänta, vad hände där? Åkte den ner? Okej. Okay. Ja, det visste vi inte den. Jag vill flytta min kub. Jag tar låda nummer ett. Och stoppar den... i låda nummer två. Okej. Okay. Ja, nu ska vi vara seriös. Vi öppnar en ny dörr. Eller en ny väg. Och den nya vägen gav oss möjligheten att ge oss en stege. Man måste bara älska stegen. Kan vi? Nej. Jag kan inte göra någonting. Inte det heller. Kan jag? Nej, ingen Spider-Man. Ingen Spider-Man. Ja, då åker vi ner. Ja, du... nu vet jag exakt vad jag ska göra. Jag ska ju flytta den här igen. Jag ska flytta tillbaks den. Vi sänkte ju platån som vi ska hoppa till. Från ovanvåningen. Från våning nummer två. För vi har gjort oss en liten väg. Kolla. Ahaha. Nu har vi gjort en väg. Vi slog en väg här. Så att det kan ta oss ända upp. Utan att ha väg nummer två upphöjt. Jag svamlar. Men det är lugnt. Och okej, okay, vi ska inte smyga. Nej, vi kanske kan ta det lite lugnt. Lite lugnt kan vi ta det. Men du, det här var en lång trappa. Nu ska vi göra det bland det bästa spelet när man åker ner för trappor. Det är så sjukt bra. Men jag hör folk här inne. Folk, jag hör monster. Tre monster. Det är rullisar. Rulle Bengtsson. Hej på det. Ajabaj. Ska vi försöka stanna er också? Whoop. Nej, hopp. Hopp. Ah, titta. Jag hade ingen aning vad som hände. Nej, men vänta nu. Jag kan inte stå där och gömma mig. Jag vill ju vara i månskenet. Inte månskenet. I rampljuset. Månskenet. Nej, vet du vad. Ska ni rulla ihop tillsammans? Ska ni bara rulla så här? Ska ni bli bästa rullvänner? Whoop. Nej! Okej, okay, då rullar jag honom. Det är lugnt. Jag slår bort din pansar. Aj, aj. Han rullade i och för sig över mig, den taskmörten. Hej på det. Ska du smaka på ett svärd? Som ser ut som en nyckel. Jag ska låsa upp sanningen i dig. Ja, så kan man göra. Men vi klarar det. Vi klarar det. Fantastiskt. Riktigt, riktigt bra. Jag har ju som sagt valt den lila dräkten. Den är ju inte... Alltså, den är ju inte... Den är bra, det är den. Men den gör ju att jag får ju vansinnigt lite liv. Jag har fyra bluppar. 4 HP. Det är jättelite. Inte alls mycket. Så att det väl lite. men den ger mig mycket mer energi. Och jag tror att energi är bra. För då kan jag göra mer såna häftiga... Jag kan stunna dem. Och jag kan vara lite mer sneaky. Tror jag. Jag vill tro. Jag väljer att tro. Tro på Hobbelito. Hobbelito. Vilken hjälte. Alltså den här lilla killen. Alltså han tar sig an en hel värld. Hela världen på hans axlar. Ja, det är inte mina axlar. Det är jag som styr. Det är jag som styr Hobbe. Nu tror jag vi ska hit. För det ser ut som att... Ja, precis. Här händer det grejer. Här vart det full fart. Okej, okay. Nu ska vi snurra på den här och förmodligen lyfta lite land.
land. Jag lyfter dig. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag måste erkänna att det är väldigt, väldigt sent när jag spelar in det här. Så det är därför jag kanske är väldigt trött. Jag är trött. Men det är helt okej. Jag tänkte bara, det här tog det stopp, men det gör det inte. Vi har en Spider-Man liten blupp. Spider-Man blupp? Det är inte Spider-Man blupp. Jag undrar vad den här heter, den här grejen vi har som gör att vi kan dra oss till de här punkterna. Kan jag gå ner här? Är jag här? Jag har ingenting här. Men här, jag kanske kan gå hitåt. Kan vi... Ha! Nej, det gick inte. All right. Det finns en väg till att gå. Det är den här vägen. Men vad är det här? Jag kommer typ ner på samma ställe. Seriöst? Det är så dåligt. Jag är tillbaka på samma ställe. Fast, ja, i och för sig, jag skulle kunna gå... Det här är ju en jättearm. Vi ska in till robotens hjärta. Ska vi ner här eller? Nej, det ser inte säkert ut. Ska vi hoppa över? Ja, det ska vi göra. Åh, hej! Lång hopp. Det var precis på håret. Precis på HB-håret. Ingenting här, ingenting där. Nej, då fortsätter vi. Jag ser ju. Här. Här är en väg ner. Men innan det. Ska vi kolla här. Finns det något kul här? Jag ska inte hoppa ner. För det tänker jag inte göra. Nej, vet du vad? Vill inte ner? Hobbe, skämtar du med mig? På riktigt. Alltså, ska du måste gå? Alltså, han är så envis ibland. Nu ska vi se här. Nu kommer våra kompisar. Våra små filurer. Ja, vi ska ju hämta kärna. Det var det vi skulle göra. Vi har en kärna där. Men vad skulle du ha kärnan till? Jag kommer inte ihåg. Det här har vi någonting. Titta här. Jag har ett hjärta. Det är mer liv. Som gör att jag får 5 liv. Som jag behöver. För de här fulingarna, de gör väldigt, väldigt ont. Väldigt ont gör de. Sådär. Nu har vi 5. 5 liv. Alltså det är inte mycket. Det är verkligen inte mycket. Kan du hoppa upp här? Hobbe. Alltså på riktigt. Inte glitcha ifrån mig nu. Men nu ska jag tänka efter det här. Då har vi tagit allting där. Har vi gjort det? Är det så? Då skulle vi... Där har vi några saker som jag är väldigt, väldigt nyfiken på. Som jag inte har lyckats ta mig till. Men de måste jag... Ja, nej. Jag känner, jag har inte tid. Vi ska hit ska vi. Och bästa, snabbaste sättet att ta sig dit Är det att hoppa här alltså. Jag kan hoppa ut. Och hej, hoppa lite och iväg. Jag borde kunna ta min lilla portal. Min tub. Jag ska åka tuben till punkt nummer 4. Hållplats 4. Avstigning. Tack så mycket. Håll armar och ben innanför linjerna. Eller vad säger de? De säger något sånt. Nu ska jag säga, vart är vi någonstans? Vi är där. Vi ska hitåt. Här hade vi ju varit och grejat. Vi måste ha gjort det mesta här. Har vi gjort här, känner jag att vi ska gå hit, vill jag. Det känns som att jag har varit här. Ja, nu vet jag ju. Nu trillar paletten ner. Vi ska till en konsol. Vart hade vi konsolen? Jag tror att konsolen var här borta. Den är här uppe. Här uppe är den. Den är här uppe. Och när vi kommer fram till konsolen, då kommer vi förmodligen ta upp land. Ja, titta här. Nu ska vi... Wow, vi kommer säkert ändra hur mycket land som helst. Byggare Hobb!
Men du, där uppe. Det är fjärde där uppe. Där uppe till höger. Hur tar jag mig till den? Hur tar jag mig till den? Hahaha. Jag tror jag vet. Jag tror jag är väldigt, väldigt säker på... Nej, fel håll. Vi ska hitta. Jag är väldigt, väldigt säker på att jag vet hur vi ska ta oss dit. Vi ska... Ah, nej! Inte så. All right. Ni får börja här! På riktigt. Ja, då åker vi tillbaka. Då åker vi tillbaka. Jag vill nej, inte där. Jag måste åka till tuben. Tuben! Jag väljer dig! 1, 2, 3, 4. All right. Men... Spelet glitchade ur. Han gick utanför. Men det är lugnt. Jag förlåter dig, HB. Jag förlåter dig. Du är min kompis. Du är min hjälte. Min hjälte är Hobbelito. Det borde vara så att jag kan gå på den här. Ah, titta här. Titta här. Nej! Jag gjorde fel. Det var inte så man skulle göra. Jag skulle göra så här. Jag skulle ju hoppa på platån. På Palleplatå. Om vi nu gör så här. Så här kan vi göra. Det här blir mycket bättre. Hej! Passa dig. Och så hoppar vi upp här. Och så kan vi ta stegen. Expressstig rakt upp. Mot våran lilla... Åh, det är inte... Mot våran fjäril. 7 fjärilar har vi nu. Nu behövs det bara en fjäril till. Så kan jag köpa en till dräkt. En till outfit. Och jag har ju en grön. Så jag kanske köper den gröna. Fast jag har ju för sig inte hittat. Hittat den sista. Okej. Okay. Jaha. Jag tänkte att nu händer det någonting. Det kändes så. Men nu måste vi kolla. Var någonstans? Vad hände? Ja, vi ska dit. Ja, till den här centralgrejen för att vi ska öppna en lucka så att vattnet kan strömma igenom. Det är det vi har gjort. Men den där har jag inte tagit. Varför har jag inte tagit den för? För att jag inte kunde hoppa dit för att jag har rest landet. Ah, titta här. Nu ska du få se på grejer. Åh, hej! Det är lätt. Vad har vi här? Det var pengar. Det är inte pengar! Det är ett recept! Ny ritning. Nytt recept. Jag kallar det för recept. Absorbering. Blockera attacker. Blockerande attacker skapar energiklot. Jag har ju en sköld, men jag använder aldrig skölden. Haja! När ska vi sönder. De kryper in och spränger sina kompisar. Men jag såg någonting väldigt intressant här. Den här gången har vi inte varit på. Gången, vägen. Men kolla här mina kompisar. Och här finns det någonting. Varje ställe där det finns massa träd där man kan slå sönder. Så finns det någonting häftigt. Någonting nytt. Ingenting. Nej, skämtar du med mig? Finns det ingenting här? Ah, vad taskigt. Okej, okay. Ja, det fanns åtminstone någonting här, tror jag. Vi går in och kollar. Vad har vi här inne då? Åh, det här känns som ett recept. Det här känns som ett recept. Ja, det är pengar. Det är inte pengar, det är ett recept. Jesus, det här är som julafton. Urtida kläder, du får... Det är ett nytt utseende. Du får mer hälsa men återhämtar energi långsammare. Det är raka motsatsen till det jag har nu. Nu har jag jättelite energi och... Nej, jättemycket energi och... har... Jag blir så exalterad, jag kan inte prata. Jag har jättelite liv och får energi tillbaka mycket, mycket snabbare. Men mer än andra... Med vadå? Vart har vi den? Med den där, den som är röd och guld, då får jag mer liv, men mindre, eller tar energi mycket långsammare. Alltså den är ju bättre, eftersom att man får mer liv. Ja, men vi får se, jag har ju fortfarande inte råd att köpa den. Jag saknar en fjärull. En fjurall. Vi är på rätt spår. Jag tror att det var här.
Ja, det var det. Här ska vi trycka. Upp. Nu kommer allting öppna sig. Låt det vara vatten. Så sjukt bra. Men nu har vi... Nu har det ju öppnats jättemycket. Okej, här var det bara vatten. Vi går på andra sidan. Vi går på andra sidan sjön. Gå inte över ån efter hobbe. Jag vet inte. Nähä. Okej, ska vi simma kanske? Vi provar simma. Här kan man simma. Här kan man simma jättebra. Okej. Ja, du, där är en fuling. En X-gubbe. Vet du vad? Hur... Aj, aj, aj! Hur tar vi oss till han? Hur tar vi oss till X-X-X? Oh, Jesus! Men du, vilken fuling. Nej, vet du vad? Nu har du gjort mig på dåligt humör. Nu ska du åka på en propp. En sak som är säker. Det är en sak som är säker. Här är vi ännu... En till fjäril. En till fjäril. Åh, hörde du? Kolla här. Upp. Ska jag stunna dig? Bjuder på sylt, du. Ja, det kan du göra. Whoops! Där har vi en liten fuling. Tandmonster. Jag vet inte. Där har vi din kompis. Din kompis är borta. Hej på det. Du också. Haha! Kom inte slåss som en hobb, tänkte jag säga. Men det, vi är inte hobb. Hober. Nej, vi är inte hober heller. De här var jag jätterädd för förut. Men de är ganska långsamma. Så man kan ta det ganska piano. När man... Ah, titta, här har vi en till. Hej på dig, gubbe. Alltså, tre slag. De tål typ ingenting. I och för sig är mitt svärd väldigt, väldigt stark. Här har vi fulingen. Haha! Ska stunna dig. Tjup, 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 tjup. Ja, du kan ta den, Kaldurs. Men det här borde betyda att det finns någonting här nere. Eller? Jag springer och kollar. Det gör du visst det. Jag kommer på att det fanns en fjärde som jag inte kunde ta förut. Så sjukt nice. Men vänta, hade jag åtta fjärilar nu? Fel knapp. Jag har åtta fjärilar. Vi ska dit. Och där är en till fjäril, den, som sagt. Den har jag sett. Jag kom på en sak. Det var ett ställe. Inte här. Det var ett ställe här uppe där jag fick slåss mot en stor rackare med det här långa typ som långa svärdet. Jag vet inte vilket avsnitt det var, men jag kommer ihåg det nu. Nu kommer jag ihåg att han var här borta. Jag hittade en grotta som jag inte kunde ta mig in i. Alltså, ibland har man sjukt bra minne. Sjukt bra minne. Det finns en grotta här borta. Som jag tror... ska innehålla någonting kul för mig. För att jag kunde inte ta mig igenom här tidigare. Men jag borde kunna ta mig igenom nu. Jag borde kunna hoppa ner, för nu finns det vatten. För det finns ingenstans jag kan Spider-Man mig. Nej. Okej. Okej, ja, det verkar som att jag ska hoppa ner då. Vi provar att hoppa ner. Nej. Okej. Det gick bra. Det gick bra. All right. Jag undrar om det... Alltså, det måste finnas ett bra recept här. Vi ska bara utforska lite grann. För tidigare, då hoppade man rakt ner i stenarna. Det var väldigt, väldigt dumt. Här ser jag ju, här ska det komma en stege. Men... stegen, en trapp. Men den har jag inte hittat. Den är där uppe. Här har vi någonting! Ett mer liv. Mer liv! Det vill jag ha. En sparpunkt, det behöver jag verkligen. Om vi gör något dumt. Men kolla! Här är någon som vill mucka gräl. Nej! Han sprang ifrån mig. Är det du då? Hej! Åh, hej! De tål ingenting längre. Ge mig lite motstånd. Men du, wow. Nu var det många, många vägar att gå här. Vad händer här inne då? Ja, det är robotar! Hej, kompisar! De här sprängdes. Ja, de sprängdes. Aj.
Var skjuter ni? Du har en klubba. Du sköt ingenting. Du har en klubba. Hej på det. Aha! Okej. Okay. Här ska jag... Jag ska aktivera någonting här. Men jag har ingenting att aktivera med. Okej, okay, då får vi gå tillbaka när vi hittat aktiveringsgrejen. Men jag tror att jag ska hitåt och ta mitt lilla hjärta. Min lilla hjärtebit. Fint hjärtebiten. Nu har jag fem och ett halvt. Jag får inte tillgodoräkna mig det halva. Jag måste ha en till så att jag får ett ytterligare ett hjärta. Men du, kolla här. Här har vi gubbe. Kolla här. Ja, vi ska ta bort den där benskydd. Ah, nej! så. Ja, det blir lite arg, men det gör ingenting. Jag tar den där benskydd då. Nu ska vi stunna dig. Har du ingen chans? Ingen chans mot Pobelito! Vad nära ögat. Det var så nära ögat. Hej. Jag stänger in dig. Jesus, vad nära det är. Varenda gång. Så sjukt nära. Ska vi åka igenom dig? Stunnar vi... Vänta. Stunnar vi dig när vi åker igenom dig också? När vi facear igenom dig? Ja! Så sjukt bra! Men... Oh, nej! 2 HP kvar. Face. Okej. Okay. Jag tänkte, jag kan inte dö nu. Det går inte. Det är förbjudet. Så vad gör jag? Ska jag slå dem här? Ah, titta här! Pang på repetan! Pang på repet! Seriöst? Åh. Men, alltså, varför funkar det inte? Var jag för nära kanske? Men här slår ju på den! Jag kan inte göra en annan ordning. Är det någon mer än den här? Jag kan inte ta tag i den. Ah, yes! Jag ser ju vad det är för någonting. Jag måste ju... Upp, höll på att trilla ner. Där kom flygfan. Jag måste plocka bort sprinten. Nu. Ah, titta. Den var ju låst. Det var låst, men inte längre. Smaka på härligheten! Ja! Då fick vi kraft. Eller ström. Eller, ja, någonting. Vi aktiverade förmodligen den här lilla handskplatten. Plattan. Plattan. Ja, ni förstår vad jag menar. Innan jag går hit. Visst fanns det någonting? Här. Visst var jag här? Här. Nej, det var därför jag kom. Åh, så korkad. Så korkad. Jag tänkte att det var någonting där till vänster, men det var det inte. Det var därför jag kom. Okej, då trycker vi plattan. På plattan. Okej, vi skickar upp en grej. En ny väg att gå. Vi ska hoppa härifrån, säger vi. Åh, hej! In! Seriöst, Hobbe. Seriöst. Nej, kan han inte... Du måste ju skämta med mig. Visst kan du ta det upp nu? Obelito. Alltså. Nej, vet du vad? Det här orkar jag inte med. Du måste skoja med mig, Hobbe. Nu måste du skoja med mig. Jag måste hoppa hela vägen. Hela vägen lång. Ja, det är ganska bra. Det är ganska bra. Ja, det är tur en duktig att hoppa av, lilla Hobbelito. Hobbelito. Jag vill ha mer av Hobbelito. Hobbelitos lilla äventyr. Okej, kom igen. Tunga rätt i mun. Och hej! Yes! Snyggt, Hobbe! Hobbelibobbelibob. All right. Då vet jag inte riktigt vart vi ska. Jo, hit ska vi. Det var ganska tydligt i och för sig. Försiktigt nu. Försiktigt. Inte trilla ner. Ah, nice! Nu kan, om vi trillar ner, då har vi ju våra steg så vi kan ta oss tillbaka igen. Men alltså, var någonstans är vi? Jesus! Ibland så tror jag att han gör bara sådär, bara
bara för att jäklas med mig. Jag tror det. Jag tror det. Jag är helt övertygad nästan. Om jag får säga det själv. Ingenting där, men här uppe då. Alltså det måste finnas typ den ultimata skatten. Ultimata receptet. Ultimata attacken. Borde vara här. Kommer fladdermus. Jag såg dem. Jag såg dem. Det kunde inte göra mer för mig inte. Kom igen. Vad finns här uppe då? Alltså vi har ju gått så långt nu. Vi har gått så otroligt långt. Vänta. Oh, titta här. En liten utkikspunkt. Jag tror vi måste gå. Åh, nice. Vi har ännu mer mer av den här energin, kraften som vi behöver för att kunna stunna och leka Spider-Man. Upp. Vi behöver tre till. Det är jättemånga. Hej. En liten fikapaus. Det är så nice att de har lagt till de här fikapaus tillfällena i spelet. Där man får se hela vyn. För Hob är faktiskt ett väldigt snyggt spel, tycker jag. Jag tycker det. Jag tycker det är väldigt estetiskt. Det är som en väldigt härlig stil. Men du, kolla här. Här kan vi göra någonting. Okej. Okay. Åh, här är vi bus. Hej, hej, hej. Åh, det är en sån här hemlighetsgrej. Heja! Ah, jag. Går de här inte? Går de? Nej! Nej! De där går inte stunna. Man kan bara attackera dem när de har slagit. Okej. Okay. Ah! Nu du! Jag slår i ryggen kanske. Det ska jag göra. Kom igen då. Sådär, titta. När man är med i matchen, då är man med i matchen. Ja, ni kan nästan... Kanske att ni kan slå varandra, men vi tänker inte göra det. Jag tänker att jag ska lösa det själv. Ah, finta dig, din lille buse. Tar jag mig igenom här? Det gör jag! Det är ju rätt storlek på svärdet. Så sjukt nice! Åh, så galet nice. Undrar vad jag hittar här. Jag tänkte att jag ska få gå till vänster, men jag ska ju in genom hålet. Det är hobb. Hobbhålet. Jag har ju som fortfarande inte förstått mig på exakt vad... Alltså, det känns som att det här är bara någonting, sån extra grej som man hittar. Eller som man kan hitta för att få typ achievements eller någonting sånt. Jag har liksom inte förstått att det här ger mig någonting. Jag ska bara trädgårdsmästa lite grann här. Ta bort det här ogräset. Så. Vi trycker på knappen. Boop. Får en liten energiblupp. Man har som börjat lära sig vad man ska göra nu. Efter mycket om och men. Nu är det dags för lite film. Nej, inte filmen. En liten föreställning. Jag undrar om det ska symbolisera det här vattnet som vi har fixat. Det kanske är det. Då har vi mycket vatten och så sugs det upp. Och så sprids det ut till typ så här rör och grejer. Typ som det vi har gjort. Ja, det blir inte mer intressant än sådär. Det är i och för sig inte jätteintressant. Men ganska spännande ändå. Att det är en sån där extra grej. Nu ska jag se här. Vart tar jag mig ner? Jag vill åka rutschkana. Jag vill åka rutschkana. Oj! Aja baja! Okej, jag klarar mig. Ner i vattnet. Ja, jag är tillbaka här. Nu ska jag se. Där är jag tillbaka. Men, hör du. Där var det ju en energiblupp också. Varför kunde jag inte ta den för? Var någonstans den? Finns det en till väg? Jag kunde inte... Det fanns ingenting att gå på där nere. Nu... Men att yxgubbarna tillbaka? Det förstår jag inte. Ni borde inte lagt er. Jag ska berätta en godnattsaga för dig. Den säger kasmäck. Heja! Han tålde mycket. Han tålde mer.
det känns som att jag missar någonting här. Där har vi en väg att gå upp. Jag visste att det fanns en till väg. Eftersom att jag inte hade sett den här energigrejen. Roboten. Här har vi roboten. En gammal förlegad bastion. En trött bastion. Som inte vill vara med och leka. Då tar vi hans energi. Så, tackar. Jag behöver bara två till. Två till, då har jag fått... då har jag fem energibars. Nice. Det är sjukt nice. Jag vill ju verkligen ha massor med energi. Det är det jag lever för. Energi! Energi till Hobbelito! All right. Vi hade hittat en liten en fjäril där, men det, jag tar mig inte till den. Den här kan vi inte gå igenom. Här har vi ohyra. Är det du det? Du tog också fler än ett slag. Det är bara de här småttingarna som tål. Okej, där kan jag springa. Här kan jag springa. Det är bara småttingarna som tål ett slag av mig. Där är väl småtting. Aha! Plupp. Ja, oh, det är så sjukt bra. Hej! Oh, det är en hel hög! Heja! Ska vi prova att stunna dem? Smick, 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 smick! Smick! Ah, han fick mig. Den rackan. Den... Men du, här är vi till... Här har vi en till sån här... damm. Det är inte damm. Vi ska öppna en lucka. Vi ska öppna luckan. Lucka nummer... Fem. Jag vet inte. Jag vet inte hur många luckor vi öppnar. Vi... Där är de här sjukt märkliga girafferna. Åh, de ser så roliga ut. Men... Det känns som att jag har... Hur får jag tag i fjärilen då? Det var ju en fjäril. Aha! Eftersom att det finns bus här. Då finns det en möjlighet för mig att ta fjärilen. Hoppas jag. Jag hoppas. Nej, alltså det är för sent. Det är så dåliga skämt. Kan vi gå här? Det är så dåliga skämt. Jag hoppas. Nej. Inte hoppa ner nu, Hobbe. Inte hoppa ner. Då tar vi den här vägen. Då går vi på stenarna. Är det en turtle? De ska vara snälla mot. Det är en till turtle. Här har vi en stege. Stege, det är... Ja, inte riktigt en stege, men en väg upp i alla fall. Kolla! Haha! Ska vi stunna dig det sista vi gör? Nej, fel knapp. Fel knapp, jag måste lära mig knapparna. Så, hej på det! Nej! Han kommer slå mig. Nej. Okej, han slår mig inte. Han väntar. Ah! Det är tur att han väntade på mig. Men jag behöver inte ta den vägen tillbaka. Jag kan bara hoppa här. Det här går snabbare, tror jag. All right. Vi ska ner. Tror jag. Visst är den ner? Visst var det? Visst ville han inte skulle ner? Ja, det ville han. Det ville han. Våran guide säger att vi ska ta oss neråt. Det var hitåt. Ska vi i vattnet? Aha! Åh, oh, titta, här har vi... Här är vi en sån här äckelkastar... filur. Och någon skatt. Kanske... Där är en till. Det var många sådana det var. Aha! Wow, det är fort. De är lite överallt. Vänta, yes. Ah, jag ska hoppa på dem för att ta mig... Hoppa på pinnen, eller på avsatserna för att ta mig... För att ta mig till skatten. Kan jag ta mig upp här? Nej, det gör jag inte. Kan jag hoppa från... Ajajaj, det gjorde ont! Skärpning! Nu får du skärpa det! Men titta här om någonting. Ja, vi ska öppna vägen! Öppna vägen till vad då? Jag ska ta lite liv bara. Han kastar ju så mycket spränglarver på mig. Här har vi... Men här, det var, här, var det, här var det länge sedan vi var. Det var jättelänge sedan vi var här. Då fick jag en fjäril. Men... då har jag väl... Haha! Titta här.
Jag vet inte riktigt varför jag ska ha den, för jag har varit där nere. Men okej, okay. Ja, vi fixade en genväg till någonting. En genväg till någonting. Ja, det blir bra, det blir bra. Jag tycker att det blir bra. Så, hej på dig, hej på dig, hej. Plupp, plupp, plupp. Det är något, ah, titta! Han har på att gömma sig, den rackaren. Ah, slå mig inte. Lägg av. Han har fler här. Han har fler rörsling. Jag kan inte gå igenom där. Nej, då struntar vi det. Är det här rätt väg? Det känns som att jag skulle ha varit mer i vattnet. Åh, hej! Hej på det! Ah, aj! Jag var lite långsam. Och de här kan slå sönder. Det är de som har den här guldskölden som jag inte kan slå med min knytnäve. Haja! Sådär. Då tar jag bort din sköld, din armor och allting annat. Var är jag någonstans? Ah, jag hör någonting. Oh, där är Bosse. Hej på dig, gubbe. Okej. Nej, vet du vad? Vi ska vara här nere och fightas. Ja, du har en sån här grej på ryggen. Eller? Jag tyckte det blinkade. Har en grej på ryggen. Vi sa det. Ska vi stunna dig? Så. Yes. Och så tar vi den knytnäven. Kast väck. Hejdå, godnatt! Det var nära ögat. Det var nära ögat. Stunna. Ah, de är ingen match mot mig. De är ingen match. Hobbelita har blivit så otroligt kraftfull. Men du, wow. Där är en sparpunkt. Den vill jag ha. Innan jag gör något dumt. Så vill jag ha en sparpunkt. Hade jag tagit sparpunkt redan? Alltså, kom igen. Kolla här! Här har vi några filurer. Kan jag... Titta, där är min avsats! Vad finns det mer här? Yxkastare. Yxorna är efter mig. Det är lugnt, det är lugnt. Jag har det här. Ah, jag hade ingen aning om vad som hände där. Inte det heller. Haha! Han bara stod där. Han väntade på att jag skulle avsluta. Här har vi en kul filur. Ska vi ta den här B-skydd? Det tycker jag vi gör. Jag tror att det här är nog bland det sista vi gör för avsnittet. Whoops, daisy. Det var nära ögat. Verkligen nära ögat. Och soj! Ej, aj, aj! Det gjorde ont. Okej. Okay. Spike! Alltså, de tål så otroligt mycket. Nej, inte min kompis. Lägg av. Hör du, kolla här. Ah! Så där går det när man muckar med mina kompisar. Mina små husdjur. Jag ser ju här vart vi ska. Okej. Okay. Den där hade jag ingen aning om att vi skulle till. Men jag förstår ju att vi ska ju klättra upp här. Eller? Här ska vi klättra upp. För att då kan vi ta oss till den lilla skatten. Som är på ön. En skatt på ön. Kan jag hoppa här utan att dö? Upp! Det gick bra. Då åker jag ner. Och så har vi sur Bertil. Sur Berit. Eller, jag vet inte vad. Ah! Han sprängde oss båda i bitar. Det var taskigt. Det var verkligen taskigt, tycker jag. Men då provar vi provar där en gång till. En gång till. Inte så. Var kunde jag gå upp? Var det här nere som var min uppgång. Min uppgång. Jag hör att det är fler bus där nere. Men jag struntar dem. Jag har inte tid. Jag har inte tid för dem. Jag har ett mål. En sak att göra. Ett mission. En väldigt viktig grej. Och det är att Hobbe ska hoppa. Bland annat. Hobbe ska hoppa rätt. Hobbe ska hoppa hit. Alltså, de är så otroligt irriterande. De här spräng sakerna. Sprängbusse. Sprängsven. Nu kanske ni undrar varför jag slog sönder buskarna. Jag ville. Jag bara ville. Det kändes som att det var
Det jag ville. Ja, det här är ett långt hopp. Det här är långt. Åh, hej! Du är klar med. Åh, så är det en fuling! Inte spränga mig! Hej, hej! Det är lugnt. Då får vi ett recept. Säg att ett recept. Pengar. Det var pengar. Okej, okay, pengar är inte fiskam. Pengar är inte fiskam. Men det var slutet för detta avsnitt. Det här blev ett lite längre avsnitt. Men jag tänker att vi ska i fortsättning köra då lite längre episoder. Jag tror att spelet börjar lida mot sitt slut. Men som sagt, vad som händer i nästa avsnitt, det får vi helt enkelt se i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor fet tumme upp. Skriv en kommentar och lägg en prenumeration på kanalen med Stashlink om ni inte redan gör det. Så ses vi i ett nytt avsnitt. Hobbelito, over out. Det är jag som pratar. Hej då!